Vi vet att det är så högt att han. Och det vi tror inte trött i det att du tog inte snäck fyrstjap nu i det. Nu är vi i fondsrådna kassan så igen. Tull ju morg. Ja, då till vi till sig andra. Jag tittar kanske lite grönna om han är fjärna andra. Träna och så häver han verna rönt och sin arm för döjväng. Han har vitt han i det och följt han har vi röntgen för nöjna. Så det fungerar inte ordentligt gott än, men det är parter att göra det. Så det är arbetet framåt. Ja, här gånger näck fyrspönde och tid får han centra vita på en del ösning så det var inte ordentligt att ska att det ska säga. Men annars så vill jag bara sända en hälsan och en plöpp här för Jön. Jag ser att det går gott och tackar för Jön som hälsar nöj. Fokusar om honom och ber för Jön. Ja, tackar att de för Jön. Att de står väl och tar för sig ymska matar och så. Ja, då ta och Rólant har finns nytt hjärta att han flyttar den här och det är där han svävar en sondag så sätter han uppe och så manar den till att det är en attan här tjekta kontrarna kassan John har det gott han syns inte att gänka han syns inte att äta och dräcka och ja, affärbant. Östnet här det kommer till nörren och så är det gosse och linjer och så här. Det fungerar allt sånt här. Men så, när vi gick i attna är att han inte är attra på könsborgen om att man öppna skolan. Det gör det så att allt är bäckarsläpp igen. Och det är så just det här nu man vill få nästan gynna nåt. Få gång där efter att det då. Mätade sin gynna kommer sin tur och man börjar dräcka. Han färger och tror jag näck med sin så tror jag att det är viktigt att han har sin dräcken näck. Så kan han. Hvis han inte dräcker något i det så vill han droppa det något. Som säkert till så att gångtumra. Men vid att hit så röckbundet att han är nöjd någon och testar jag gott ut. Här är riksnäcka som sandas. Ja, alla myndlar så får han nekva gav av vitsan. Det har han haft en kändan rasarkvarar här. Det har hört att stått lätt. Det hade kanske varit som myndlar. Ja. Nu läser jag samskatt. Det var ett sutt för sig. Ja, det är just det. Morgon, eller när jag har morgon här så skulle jag upp lusterna på hjärta hitsa. Jag kan pröva här för att veta om hjärtat har stått eller har stått frasar och sånt där. Och om det inte har stått frasar så ska vi återkomma och pröva om hur det är på sen. Ja. Och om det helt inte har stått här så kan det vara att vi släpper från rutsjukhus. Men annars så snackade jag om att vi skulle flytta till Ura McDonald. Jag var inte så ordentligt ner. Det här var ju så att han slått ner vid allt det där. Ja, och Jason, han... Jag var inte så att jag pratade med Lötte och han kom så från ungdomscaféen nere. Hela Rödkyrkos nere, Café för Ung. Och här är det PlayStation, så han har tittat PlayStation-spel uppe i kappkörring. Och jag och Jason prövades att köra, och jag vann han. Så. Och han säger att han brukade inte äga kräfter eller något. Så det är nog stolt, tror jag. Ja, Jason säger han är väldigt följande, vet jag. Ja, och han är väldigt följande, som jag säger. Om han nu kan rasa här kvar inte här, det har inte nöjvan. Men han har omvittlat hittar. Ja. Hugglera på vidjan. Och att han har kommit så tvärt damer in vid den stora... Så heter det?
Harpe og Øyskandvinning, det er jo ordet godt. Så vi får vidtjene av Ymsen om det igjen er så. Og Tvinna Gengar Jonsson. Ja, annars gong det er en atlan dag enn vi nekker når. Vi øyler nekva kanninger atlan dag enn i Jøkman, det blir langt noen fem morgenen å teka prøver. Laura, du vil tekne atlan tøyna, og ja, og Rine vil kanna, og ja, det er kanninger atlan dag enn i Jøkman. Og jeg fei, ja, og jeg fei nekmedsin. Jeg har rønt at halvt, og jeg fikk det til 23. Altså 23 morgenen, og 23 tabletter om kvalt. Så det er nok så nekmedsin. Men det er mykka i vitorinen. Ja. Er vitlast, ja. Er vitl allt som jag kan, alltså. Du lukkar på tjänstånden, här är ju vi intlandssoner som har du dött. Annars är man vitl allt. Ja. Yeah. Så. Jag vet inte vad man vill säga. Det är ju sin tjejt att vi inte ska kunna få spurningar. Det var bättre samband. Nu snackar vi bara ofta än vad jag är. Og jeg hadde vi skrivet sånn jeg fant det, at det sitter tro på tjåpen til. Det kommer alltid ut alle tøyene. Ja, jeg sier takk. Så jeg hadde jeg for å takke for det, at, yeah. at vi kunne være vi. Og takk for Tykken Heima som stod dere, og hokset dere, og ber for dere, og alt. Det er jo også det.